Hur kom det sig att du kom till Malmö? Ja, det var att jag var tränare för Gais i Göteborg. Och Malmö FF köpte loss mitt kontrakt. Jag hade ytterligare ett år kvar i Gais, men Malmö gick in och köpte så att jag kunde komma ner och börja träna MFF. Vilken är din roll i klubben? Ja, det är laget. Spelarna så att säga. Det är att göra dem så bra som möjligt så att vi kan göra så bra resultat som möjligt i serien i Allsvenskan. Det finns lite annat som jag måste göra som ingår. Det är att jag måste träffa lite sponsorer. Hålla lite föredrag och sådär också. Vad har ni satt för mål för detta året? Vi har inte, än så länge har vi inte satt några mål, men vad vi har liksom kommit överens om det är om allting ser bra ut och alla pusselbitarna faller på plats så ska vi vara med och kämpa om topp 4. Hur tror du det går för MFF i år? Jag hoppas det går väldigt bra, men vi vet också att det kommer att bli ett väldigt svårt och hårt arbete. Kan du berätta vilka klubbar du har varit i? Ja, som spelare så har jag då varit i Helsingborg, IF Göteborg, Sheffield Wednesday och Coventry. Som tränare så har jag varit tränare i Coventry, Gais och nu MFF. Du tränade i Gais förra året. Vad är det för skillnad mellan MFF och Gais? Ja, det är väl ett så är MFF en större klubb, större organisation kring laget och ja, en större klubb helt enkelt och är bättre spelare. Vad är det för skillnad på träningsmetoden MFF och Gais? Ja, vad som skiljer det är väl att vi har väl lagt upp det lite annorlunda, lite mer fys i och med att vi har Agne Bergvall med sina adepter som jobbar med den för oss så att vi ska verkligen komma väl förberedda så att vi orkar i 90 minuter. Vilka nyförvärv kan vi förvänta oss att se i Malmö FF framöver? Vet inte riktigt. Vi ska, just nu håller vi på att titta över truppen och när vi sett dem så pass mycket som vi tycker liksom, ja, detta saknar vi, då kommer vi gå in och se på vilka nyförvärv vi måste göra, men det är väl ingenting just nu idag. Det närmaste det är ju att hitta en ytterligare en målvakt. Ingen back eller du vet? Ja, det får vi väl säga här hur det kommer bli nu här några veckor, ytterligare någon vecka eller två innan vi börjar se så att säga om vi behöver något som förstärk. När stänger transferfönstret? Ja, det stänger inte förrän i mars. Så att vi har lite tid till på oss. Kan du tänka dig att spela för MFF som gjorde i Gais? Ja, det skulle jag visst tänka, men det behövs inte. Utan där är spelare som är mycket bättre än vad jag är, så att det kommer inte behövas. Vilket spelsystem kommer ni att spela? Ja, vi kommer väl spela 4-4-2. Kommer vi göra. I Gais spelar vi 4-2-3-1, heter det systemet. Varför? Vad skiljer sig? Nej, det är att spelartyperna som vi hade i Gais, de passar väldigt bra för det systemet. Spelartyperna som finns här i Malmö passar väldigt bra för 4-4-2. Kan du berätta om din tränarkarriär? Ja, jag började tränarkarriären med att vara assisterande tränare över i Coventry. Fick ta över sen som manager under 6 månader. Och sen började träna Gais 2004 och har varit tränare där i 4 år. Vad är manager? Är du som tränare? Manager, det är väl samma, lite grann att man har lite andra uppgifter att manager. Man håller på att köpa och sälja spelare. Man har lite andra uppgifter utanför fotbollen, så att säga, än vad man har här i Sverige. Vad är ditt roligaste minne i din tränarkarriär? Ja, det måste bli att när vi gick upp med Gais i Allsvenskan. Det var väldigt trevligt. Du har även varit spelande tränare, berätta.
Ja, det var att vi behövde folk. Vi hade inte tillräckligt med spelare och tyckte fortfarande att jag kunde göra en insats på plan tillsammans med spelarna, så att det var därför. Finns det något problem att både vara tränare och spelare? Ja, det är väldigt svårt att koncentrera sig på båda uppgifterna, så att då måste man ha en väldigt bra assisterande tränare som kan hjälpa till att hålla i det medan man själv spelar. Hur känns det att peta sig själv? Ja, det är inte så svårt. Det är ganska lätt, så att är man inte tillräckligt bra så får man inte vara med. Vad kan du tillföra MFF? Ja, förhoppningsvis kan jag tillföra tillräckligt mycket för att MFF ska bli ett topplag. Det är det jag hoppas. Hur ska en bra tränare vara? Ja, jag tror att man idag måste man vara väldigt lyhörd. Samtidigt som man måste vara väldigt bestämd. Att det är väldigt många olika saker som det gäller att ha koll på. Vad tycker du om den engelska pressen? Ja, den är väldigt speciell och väldigt tuff. Där följer de både hur det är som spelare men även som personer utanför i det normala livet. Har du råkat själv ut för den? Det har jag. Så att det är... Man får sköta sig. Kan du berätta om vad de har gjort med dig? Ja, det är inte något speciellt så, utan det är att de har väldigt koll på allt du gör. Så att om man har varit ute och ätit på restaurang så vet de det. Hur långt är ditt kontrakt med MFF? Är på 4 år. Vad gör du om 5 år? Vet jag. Vad gör du om 10 år då? Ja, det vet jag ännu mindre. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej.